och William Strid med One. Alex. Tua och William. Jag vill ju ingenting hellre än att skrika att det är fantastiskt och så. För ni är så jävla gulliga och fina. Men det är lite svårt. För den här låten har ingen gratis energi i sig heller. Och det är en tuff uppgift. Och Tua, din del är också lite svårare, tycker jag, än Williams del. Men ni gör ett okej jobb. Nu som tur var inte jag som har all makt. Det är tittarna där hemma som röstar. De är riksdagen. Vi är bara kungahuset, eller hur? Vinkar, fina kläder. Minglar med sponsorer och vad vi nu gör. Bara tycker lite grann. Så hoppas på dem. Jag kan inte ge mig en så. Ja, alltså det är ju en väldigt djup låt framförd av två väldigt mogna artister. Så redan där började ju uppförsbacken för er. Alltså det här blir alldeles för försiktigt för att ni dessutom liksom ska kunna få in den här inlevelsen som behövs för att lyfta framträdandet. Tua, jag håller med Alex att dels så har du det svåra partiet i låten, men också så här, den artist jag ser att du ska bli, det är väldigt långt ifrån det här. Så jag är väldigt orolig för dig ikväll. Ja, men även fast William är ju mer hemma på rätt plan. Ja, det är han absolut. Men jag tycker, även fast det här kanske inte är den korrekta genren för Tua, så någonstans så tycker jag du gör ett bra jobb. Du hänger med sången precis som du ska. Och även fast jag säger det att faktiskt att William här som jag tjatar på har varit det här rädda rådjuret liksom som bara stått där. Han har plötsligt fått han blivit sextaggare. Det är bra. Det är sex taggar kvar till 12 taggare visserligen. Per, vi vill inte förlora Tua. Fattar ni vad vi också... Tua, vi vill inte förlora dig. Men rösta på Tua. Hon ska vara kvar tycker jag. Yes. Vill ha mer. Tack, Jörgen.